skola och jag har också musik idag. Men en hel del då faktiskt. Detta är ju min bästa kompis. Ja, tog mina nycklar för att jag vet en hel del av min gymnasie har sett mig. Och hon la slängde i dem i soptunnan. Och det ligger en massa skit där. Så det är inte så jävla mysigt. Och jag tar upp dem där med bara händer. Så att jag sparkar med kul. Den här soptunnan. Och ja, och sparkar mot dem till sop eller toaletten på vänner. Men ja, det var ju ganska omöjligt gjort, men man vet ju aldrig med henne om hon beter sig när hon har sina dagar. Men ja, men nu ska jag faktiskt plugga vidare och kanske börja till mina val, kolla. Jag ska visa läsning om det här, men ja, jag har fått massa gymnasium, gymnasiumfärgande.